du? Ja, jag är inte så mycket. Okej, ska vi se på en film? Ja, vi kan vara hemma hos mig. Bra, jag kommer direkt. Vi ses snart. På med ytterkläderna, sen bara av till äpple. Bra, det är så kallt här ute. Jag startar in hos äpple. Fem minuter senare. Varför öppnar man inte? Det är bäst jag går in och kollar. Hallå, äpple, är du där? Kolla, där ligger en lapp. Om du ser din vän igen, måste du hitta mig först. Och börja leta. Ett fotspår! Vi följer det! Vad? Annars skjuter jag! Nu du! Kom, ta min hand, här finns jag ger dig skydd för allt omkring dig. Och jag finns här, gråt dig med. Ett litet liv, men ändå stark. Här i min famn så är det trygg och varm. Det finns ett barn som aldrig brister. Jag finns hos dig, gråt ej mer. Ingen synd om mig. Ja, du finns inom mig. Från denna stund, nu och för evigt. Du finns inom mig. Du finns här i